Det här att du ska rätta till det som händer runt dig. Det här är en egenskap av profeten. Och framförallt profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Som Allah subhanahu wa ta'ala han så i Koran. Ya'muruhum bil ma'ruf. Wa yanhahum anil munkar. ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث يأمرهم بالمعروف. Vad betyder يأمرهم بالمعروف? Han uppmuntrar dem till det goda. Inte bara tyst. Jag ser folk som slarvar. Jag bryr mig inte. Jag bryr om mitt jobb, min familj. De kan gå till helvete. Jag bryr mig inte. Nej. Man ska bry sig. Man ska ha medkänsla. Så vår Rasul sallallahu alaihi wasallam. وَيَنْهَاهُمْ عَنِ الْمُنْكَرُ. Och han varnar dem när det är någonting som är dåligt. Och säger, gör inte så, det är inte dåligt. En gång Rasul sallallahu alaihi wasallam, han sitter och en man, han vill äta med sin vänster hand. Och Rasul sallallahu alaihi wasallam, han sa, ät med höger. Ät med höger. Hur många gånger vi sitter folk äter framför oss med vänster? Vi pratar om muslimer. Kanske någon som inte är muslim säger till dig och de är samma. Men jag pratar om muslimer. Hur många gånger vi har sagt nej, ache, ät med höger. Shaitan äter med dig. Eller vi vill inte säga de här sakerna. Vi bryr oss inte. Att säga det goda och varna från det dåliga. Det är en ära Allah subhanahu wa ta'ala har gett till den här samfund. Och Allah subhanahu wa ta'ala gör det oss den bästa samfund. På grund att vi ska använda den här egenskap. Att vi ska bry oss. Att vi ska uppmuntra andra till det goda. Och Allah subhanahu wa ta'ala han säger i Koran. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Ni är den bästa samfund. Bättre än samfund av Musa a.s. Bättre än samfund av Ibrahim a.s. Bättre än samfund av Nuh a.s. Bättre än samfund av Ismail a.s. Alla de här samfund, vi är bättre med vad? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Ni är bäst med vad? Att vi säger. Vi är inte profeter, men vi gör roll av profeter. Vi går och vi berättar till folk om det som är khair. Kom till salah. Gör sadaqa, gör al-hajj, fasta, gör, läs al-Quran, gör zikr Allah subhanahu wa ta'ala, vara snäll mot andra. Och gör inte al-haram, låt inte din fru, dina barn, ta ditt ansvar. Håll bort dig från al-haram. Det är så vi är umma av Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. På det här sättet Allah subhanahu wa ta'ala gör oss den bästa umma. Umar radiyallahu anhu, när han hörde den här versen. Han säger, han som älskar att vara bland de här människorna, han måste ha den här krav. Den här versen, det finns ett krav. Du är den bästa samfund. Men om du uppmuntrar till det goda och du varnar från det dåliga.